Så ja. Fortsättning. Och sista passet för mig. Om jag förlorar alla med XLI och GMO-er, då är det över för idag då. Och yes, det är en ny del också. Del 4 eller 5 det här nu är på. Två player co-ops. Va? High five. Peace. Ja, oh, peace, jaha. Ja, ah, det är skillnad då. Ja. Peace. Oh. Hoppa. Rock. Hopp. Skutta lagom. Hoppa lagom där. Hopp emellan. Där får du 6 extra liv. Oh. Oh. Hopp upp. Nej, han skjuter av. Hopp, hopp. Nej. Nu kommer. Sen måste du... Oh, nära. Sen, nästa väg. Du vet vad som kommer. Ja, bara tre menar du? Den allra värsta stöd någonsin. Det bästa någonsin. Ja. Förd 8. Bana 3. Det är en av de mest värstaste jag någonsin vet om. För Hammarbröder existerar där. Åh, fiskebanan igen. Kolla så att inga sådana här. Inga kuber. Kuber? Ja, sådana här med frågetecken på. Ja, just det, rubrikskub, ja. Ja. Kan du lösa den enkelt, eller? Nej, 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 nej. Jag har aldrig löst en rubrikskub. Min lilla sura är uppe. Helt dolle? Ja. Wow. Hon har plockat isär en sån. Emellan. Ah! Ah! Jag lurar den. Jag ska vara stor. Får jag stå där? Timmar. Inte timmar. Jag säger alltid så. Efter timmar, efter timmar. Efter sekund, efter sekund. Nej med dig. Nu ska det inte vara en fisk. Du ska inte vara lite heller. Nej. Annars får du ingen eldbrumma. Man måste ha eldbrumma. Ja. Jag måste ha det på bana 3. Ja. Men jag får aldrig det. 2000. Här får jag extra liv. Nej, jag får inte. Kom igen nu. Jag har 6 extra. Shit, shit, shit. Okej. Okay. Sådär. Fan, jag ska ta... Inte hem det här! 5 extra. Oh. Ja, jag vill ta hem det här. Det här... Jag vill ta hem det här. Åh, nej! Får du den då? Ta den. Ta den. Nej! Åh, nej! Det där hade varit din räddning. Ja. Eldblomma. Det var en jävla otur, heter. Tre! Tre? Jag skjuter 3 gånger. 3 gånger. Va? Ingen sån. Hello. Jävla bröder. Åh, vad jag har saknat er. Jag har saknat er så hemskt mycket, va? Jag har inte saknat er alls. Absolut inte. Jävla. Touchar nästan en blomma. Upp. Upp. Samtidigt. Nej, jag vågar. Ah, kom igen. Fan också. Nej, inte. Åh, mig! Vad gör de?
fan, de är tokiga. Åh! Oh! What the fuck moment. Fan! What the fuck moment där. De fick spel. Jo. Fan. De följde efter mig. Jo. Jag har aldrig varit med om kolla, det. Kolla, jag räddar mig. Jag har aldrig varit med om det. Jag klarar mig. Fan. Jag kan inte tro det. Fan, de följde efter mig. Jo. Första gången. Jag har aldrig varit med om det. Jävlar. De måste vara förbannade på mig verkligen. Jävlar. Fy satan. Det där vill jag inte se om igen. Nej. Fy satan. Här är det. Fy satan. En. Backa. De är så superhopplösa då. Ja. Här kommer änden. Jag säger det, du kan aldrig förutse vad de ska göra liksom. Här kommer de igen. Oh. Jävla. Säg det. Spotta på er, för jag hatar det så mycket. Men hopp ner, då kan Robert hoppa ovanpå. Men förbannar en! Nu! Nu, ta svampen! En, två! Nu, du tog svampen! Hopp! Sen, den! En, två! Hopp! Nu kommer det här biten! Ja! Fy satan! Jag klarar det. Ja. Oj. Äntligen. Äntligen. Robert Persson klarar det. Äntligen. Finally. Ah, du kom dit. Ja. Äntligen. Det var på tiden. Det var på tiden var det. Där ramlade jag ner. Du med svampen vid soppa. Ja. Tomatsoppan. Ja. Äntligen, det var på tiden. Ja. Sista bossen. Nu är det pussel. Jag vet det. Det här är pussel. Man ska välja rätt röd. Jo. Väljer fel så kommer det tillbaka. Oh my god. Är det rätt eller fel? Fortsätter det? Nej, fortsätter. Den är fel då. Inte tomatsoppan, tack. Är det här rätt då? Det här är rätt. Den då? Nej, jag fortsätter. Ja. Åh! Kan du hoppa upp dit? Finns det något? Aha! Den här röret då? Den här? Den här, är det rätt? Ser du som det? Ja! Hoppa över! Ah! Oh, nej! Oh. Nej! Flera fisk! Och ner den jävla! Här kollar jag pauses! Ja! Bakgrund! En statuette! Och vilket rör! Kommer de hela tiden. Oh! Är det där? Det är rätt! Rätt väg! Yes! Oh nej! Fuck! Upp! Inte bläckfisk! Shit! Ner! Åker förbi! Simma! Och där! Vänta! Nu! Puh. Än så länge rätt? Ja! No! Nej!
Nej! Nej! Nej! Nej! Ja, men nu vet jag vad jag ska göra nu. Ja. Vart jag ska gå. Jag är en handen svettig. Nej! Jag trodde jag var... Kanske kan du klara det här då? Ja. Du kommer tyvärr tre åtminstone. Ja. Då har du gjort något framsteg. Ja. Lite grann. Inte s... Fan så. Dammit. Din tur, Robba. Här måste du... Hopp! Nästa rör är det. Det röret. Nej, det var fel. Ja. Hopp upp! Hopp! Det är det röret med osynliga blocken. Ja. Där nere, så det. Nej, det var det inte. Nej, där hade jag fel. Ja, det är på nästa... Nästa rum då. Här är det. Det var det här? Ja. Nej, den går inte att gå ner. Ah, dammit! Det här röret är det. Den. Och sen går vi vidare. Visst. Över. Här är det. Där är det. Där uppe. Vänta. Nu. Sen går vi vidare. Var det den eller? Ja. Var det? Ja. Är du säker? Ja. Det var det. Ja. Få. Och nu tar du in. Ja. Gör så som förut. Och jävlar. Gå bara. Vänta. Nu. Nu ska vi se här. Den kastar den större hammare eller? Lite större hammare. Ja. Fan, ska jag hoppa över den eller ska jag försöka prova hoppa den? In tills. Nej! Nej, den sprang på mig. Jag såg det. Vad ska man göra på den jäveln? Ska man hoppa över den eller? Nej! Ja! Jag hoppar över. Nej! Rakt i tomatsoppan. Jag ska bada i det. Jag har två liv. Kokande tomatsoppan där. Lägg lite pasta där. Det är... Så här, blanda tomat med pasta. Köttfärssås och det. Lite blandfärs också i det. Man får steka blandfärsen först. Och sånt där. Ja! Så, sen hopp. Det. Finns det ingen svamp man kan få ta på eller? Nej. Sen hopp. Bonk. Nästa. Hopp. Hopp. Här är det. Där. Hopp. Så. En svamp har du gjort tusen här. Ja. Sen hopp. Jag kollar. Och där va? Oh. Nej, det var fel. Nej. Helvete. Här. Den va? Ja. Lite längre bit. Sen upp. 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 Här är det. Som vanligt. Sen en bit längre fram då. Hopp! Här är det. Den!
och går emellan. Går. Vänta. Nu. Bra att göra sig till. Och sen lite längre fram. Motherfucker. Här måste man verkligen. Jag vet inte vad som kommer härnäst liksom. Det är det som är. Ska jag hoppa och sen hoppa igen och se vad som tar chans, eller ska jag... det är så pirrigt där. Om man ska hoppa hans huvud. Men det är lurigt. Han kommer! Hatten! Nej! Kolla! Ja. Han springer på mig sen. Ja. Ett liv kvar. Nej. Ja. Det är klet. Jag istället. Så, nu är jag död. Jag trycker. Du kan trycka kortinen då. Okej. Jamen. Ja. Sista. Sista. Jag håller tummarna. Sista. Sista. Nästa är det. Sista. Där, men nästa. Den var det, va? Oh. Nej, det var det inte. Oops. Shit. Det är det. Sen lite längre fram. Hoppa varsin. Där är det. Nu. Och lite längre fram. Nu kommer fem. Höll en dag. Okej. Varför är blitt? Blitt? Bläckfisk? Vad sa du? Blick? Så. Tyckte jag du sa bläckfis? Om man ska vänta, Anders. Om man väntar och om den kommer emot mig, då man ska hoppa den. Hoppa direkt iväg bara. Vänta, han kommer på mig, eller? Den kommer springa på mig. Jag vet det. Kom igen. Vill du springa på mig, eller? Hoppa över. Här är han. Finalen! Finalen! Och han kastar som en jävla Hammer Brothers också! Nej! Jävla intens! Men med backen är jävla trå! Och Yes! Ta den knacksvampet. Yes. Oh, yes. Ah. Är det lite Mario? Är lite pussy från Peach. Oh. Jag får lite en tårta från prinsessan Peach. Yes. Fuck. Thank you Mario, the kingdom is safe. Nu försöker ni svårare uppdrag. What? Vad svårare? Save quit. Jag bara så. Kolla här. Värd stjärna. Kan man pausa? Så gör man. Ja. Då slutar vi. Då är det för det här delen. Del 4 eller 5 nu. Och det här. För fan, det var tokigt i slutet där. Jo. Fan. Jag var så super på det där. Jag tänkte bara, nej, nu springer jag bara under asen där. Jag tog det så det. Ja. Ja, very nice. Very då nice. Då är det för för själva spelet i sig. Då får man se om man ska göra det här med stjärnvärlden också. Ja. För det är så att det är mer svårare så det. Ja.
Ja, men det får vi ta reda på nästa gång, så det. Då får vi se vad som kommer att erbjuda för smärta och pain och det. Jo. Emot oss, så det. Ja. För oss. Vajnus. Ja. Fan. Jävlar. Shit alltså. Ska du ha den kvar eller? Ja, du kan få den. Ja.